Ja, det har precis dragit igång då Storvretagolfen. Hur går det? Det går bra. Började med ett par uppvärmning. Så vi får, det gäller att öka. Man måste snitta börde om man ska kunna vinna den här tävlingen. Hur bra är du på golf? Jag håller väl hyfsad nivå sett till konkurrensen här, tror jag. Ni har ju en hel del samarbetspartners här. Hur viktigt är det? Jo, men det är väl de som ser till så att vi kan gå runt på säsongerna. Så det är skitkul att få bjuda tillbaka och få göra något kul med dem. Så kan det bli vinst här, tror du? Ja, jag har goda partners, så det blir nice. Vi är här på Storvretagolfen. Hur tycker ni det går? Perfekt. Perfekt. Med en sån lagledare så kan det inte bli bättre. Absolut. Underbart väder. Trevligt sällskap. Kan inte bli bättre. Varför samarbetar ni med Storvreta? Framgångsrik klubb som verkligen visar framfötterna, tycker jag, i hela Uppland och hela Sverige, rättare sagt. Så det är intressant. Ja. Bra verksamhet både för herrar, damer och ungdom och även de som har lite svårare. Så att vi försöker jobba lokalt med sådana partner. Och hur viktigt är det att ha sådana här event? Absolut, det vill stärka gemenskapen mellan andra företag och även med klubben. Så att det är jätteviktigt. Nätverkande är alltid bra. Och ni kommer vinna det här eventet, eller? Absolut, så är det. Snyggt. Valle är på gång. Valle är på gång, ja. Lycka till. Tack.